Det här är Svenssons gård i Berghammar. Svensson är en framåtsträvande jordbrukare och han tillämpar gärna senaste forskarrön i sitt lantbruk. Han har byggt upp en god nötkreaturbesättning och är stolt över sina 25 högmjölkande kor. Betesfållorna har kostat en del att anlägga, men det lönar sig med bra beten. Men Svensson har sina bekymmer. Ungdjuren har varit lite krassliga på sista tiden. Först fick de besvärlig diarré och nu har en del av dem börjat magra av, så han är som sagt lite bekymrad. Men vad nu då? Ja, så det är ju Ström, Svenssons granne. Så språkades man vid om väder och vind om Svenssons kvigor och Ström tyckte, det är nog lika bra du tar och ringer efter distriktsveterinären, och det tyckte Svensson var ett gott råd. Dagen därpå kom veterinären. Vi följer med honom och tittar lite närmare på kalvarna och ungdjuren. Ja, den här kalven ser ju inte så bra ut inte. Efterbliven i växten, mager och ynklig som den är. Den fäller hår också. Och att diarrén är besvärlig, det märks med sen. Vidare börjar kalven få hängbuk. Kotorna börjar bli tjocka med markerade bandfästen, vilket talar för en begynnande rakitis. Temperaturen är normal, 39 grader. Och hjärtverksamheten är tillfredsställande. Ja, något organiskt fel tycks det inte vara fråga om. Vi tar ett träckprov får vi se om det kan vara fråga om mask, säger veterinären. Provet stoppas i en glasburk som förses med djurets nummer. Samtliga proven som tagits emballeras sen noga och skickas in till ett laboratorium för analys. Där tas proverna om hand, de rörs ut med vatten och efter sedimentering är de färdiga att mikroskoperas. Vi ska se vad mikroskopet avslöjar i träckprovet från de sjuka kalvarna. Jaså, parasitägg, det var alltså inälvsparasiter som var sjukdomsalstrarna. Här är några exempel på vilka skador inälvsparasiterna kan åstadkomma. De här två lammen är lika gamla, men det högre angripet av parasiter. Vi förstår säkert vad man förlorar i förminskade slaktvärden vid ett parasitangrepp. Dålig ullavkastning på grund av ullavfall måste också i många fall skrivas på parasiternas konto. Bland nötkreaturen kan hela årgångar med kalvar bli angripna av parasiter och måste slås ut. Den här kalven borde ha varit betydligt större om den inte hade varit angripen av parasiter och foderförbrukningen skulle ha varit avsevärt mindre. Om vi ser på den här kvigan av gödras förstår vi säkert att hela ekonomin med gödjursuppfödningen kan äventyras om vi får parasiter på dessa djur. Trots god foderlust magrar kon undan för undan. Förlusterna på grund av parasiter kan alltså bli katastrofala. Hur kommer det sig nu att parasiterna börjar spridas på våra beten? För att få svar på den frågan ska vi se hur det var med fåren för 30-40 år sedan. Då fick de ströva relativt fritt på stora naturliga hagmarks- och skogsbeten och risken för parasitspridning var därför inte så stor. Antalet djur per ytenhet var så litet att djuren vanligtvis inte betade samma område om igen förrän parasiterna försvunnit från det infekterade området. Nu för tiden vill man föda så många djur som möjligt på liten areal. På de väl gödslade kulturbetena är återväxten så god att ett stort antal djur kan hållas på relativt liten yta. Vidare kvarhåller den insådda, täta klövermattan dagg och fuktigheten bättre än det glesare naturbetet med övervägande strågräs. Det innebär väsentligt förbättrade levnadsvillkor för parasitlarverna på betesgräset. Vi ska med trickfilmens hjälp följa parasiternas utveckling. På beten som infekterats av parasiter samlar sig larver från dessa på betesgräset. Djuren får därigenom larverna i sig med fodret. Löpmage och tarmparasiter till exempel hamnar i löpmagsinnehållet. Här utvecklas de inom några dagar till fullvuxna, könsmogna parasiter. I naturligt tillstånd ser en sån parasit ut så här. De lägger ägg i mycket stort antal, vilka sedan avgår med värddjurets avföring och hamnar på betesgräset.
är väderleken gynnsam, det vill säga temperaturen inte alltför låg och fuktigheten tillfredsställande. Kläcks äggen och larverna utvecklas snabbt. Under torra perioder sker ingen kläckning även om värmen är tillräcklig. Men äggen förstörs inte, utan det behövs bara ett mild sommarregn så sker det en masskläckning och djuren blir utsatta för ett verkligt massangrepp av parasitlarver. Larverna samlas uppe på ytan av gräsmattan där de trivs särskilt bra i daggdroppar uppe på grästrån eller i skuggan på undersidan av klöverblad. Det betande djuret får så i sig larverna med fodret och överföring av larverna till ett nytt djur har skett. Ringen är sluten. Med hänsyn till det sätt parasiterna bekämpas på indelas de i tre grupper. Vi har då först parasiterna i löpmage och tarm. Dessa är bandmask, rundmask och koccidier. Samtliga dessa orsakar en tarminflammation med mer eller mindre svårartad diarré. Här har vi vommen, net- och bladmagen samt löpmagen från ett får. I löpmagen finns maskar. Dessa kan vara upp till ett par centimeter långa. I tarmen finns en hel del små rundmaskar samt bandmaskar som kan bilda hela nystan och bli upp till 6 meter långa. Här tar vi fram en bit av en sådan. Den består av en massa leder som lossnar och avgår med avföringen där man kan se dem för blotta ögat. Koccidierna är så små att vi måste ta mikroskopet till hjälp. De syns är i 250 gångers förstoring. De är mest lokaliserade till tjocktarmens övre del. Den andra gruppen parasiter har vi i levern, nämligen stora och lilla leverflundran. De orsakar en inflammation i gallgångarna, varigenom värddjuret magrar starkt. Här ser vi en frisk lever och en lever som angripits av leverflundror. Ett snitt i den friska levern visar att gallgångarna avtecknar sig ganska obetydligt. I den angripna levern däremot är gallgångarna förtjockade och syns tydligt både på leverns översida men framförallt i tvärsnitt. Gallgångarna innehåller rikligt med exemplar av stora leverflundran. Denna är stor som en tumnagel och platt som en flundra, varav den fått sitt namn. Den tredje gruppen av parasiter angriper lungorna. Här slår lungmaskarnas larver sig ned och utvecklas vidare till könsmogna individer. Här ser vi en angripen lunga. Om vi klipper upp luftstrupen och luftrören är lungmaskarna lätta att påvisa. De framkallar en lunginflammation med svårartad hosta och samtidigt avmagring. Den stora lungmasken är 8 cm lång och grov som en sytråd. Den lilla lungmasken ligger däremot ända nere i lungblåsorna och är därför svår att påvisa. Vi kan bekämpa parasiterna genom direkt behandling av värddjuret medan parasiterna ännu befinner sig inom detta, det vill säga vi bryter parasiternas utvecklingscirkel här. Det sker genom ingivning av medicinska preparat. Vi har numera i handen en rad olika medel att ta till. Dessa är avpassade efter det organ och de parasiter som ska behandlas. Mot koccidier, rundmaskar och bandmaskar i löpmage och tarm måste vi använda skilda medel. Mot rundmaskarna har sålunda fentiazin och nikotin, kopparsulfat, visat sig mest effektiva. Fentiazin kan ges i pulver som inblandas till 10% i hösalt, vilket helst vid mineralfoderkrubbor där fåren kan äta efter behag. Ofta måste man ta till fentiazin i större engångsdoser och då ges det exempelvis som emulsion. Denna uppmätes noggrant i en ingivningsflaska som är försedd med en kort gummislang. Vid ingivningen måste man iaktta försiktighet så att vätskan inte kommer i luftstrupen vilket kan förorsaka lunginflammation. Det enklaste och bästa medlet är dock, då det gäller får, att ge fentiazin i form av stavar. För ändamålet finns en speciell ingivningsapparat. Mynningen på denna är försedd med en kort gummislang i vilken staven införs. Instrumentet nedförs så i fårets svalg och staven skjutes ut med en kolv. Nikotin-kopparsulfatlösningen används på samma sätt som fentiazin-emulsionen. Nikotin-kopparsulfat i tablettform har samma verkan som motsvarande lösning. De inges likaledes med ingivningsapparat eller också införs tabletten i svalget med en lång pincett. Nötkreaturen får fentiazinpulver inblandat i kraftfodret
eller också ges fentiazinemulsion eller nikotin kopparsulfatlösning med flaska. Mot bandmask användes kamala och ges vanligen i pulver med sked. Koxiderna bekämpas effektivast med sulfa. Mot parasiter i levern, det vill säga stora och lilla leverflundran, har koltetraklorid, i varje fall åt får, visat sig mest verksamt. Det ges i form av gelatinkapslar. Vid ingivning användes med fördel ingivningsapparaten. Koltetraklorid kan på grund av sin giftighet inte användas åt mjölkande eller högdräktiga djur. Lungmasken bekämpas genom insprutning av parasitdödande medel direkt i luftstrupen. På grund av svårigheter vid denna behandling måste den utföras av veterinär eller särskilt utbildad person. Då det gäller får utföres behandlingen med djuret liggande i ryggläge. På nötkreaturen kan insprutningen ske på samma sätt som på får, men i stående ställning. Man kan också införa ett ingivningsrör genom munnen in i luftstrupen och så inspruta medlet genom röret. Parasiternas spridning kan också förhindras genom att betesdjuren inte får tillfälle att få i sig parasitlarverna. Vi bryter alltså utvecklingscirkeln här och det sker genom beteshygien. Vi ska se vad veterinären fick göra hos vår vän Svensson för att komma till rätta med parasitproblemet i hans besättning. Först tog man sedan titt på kartan över markerna för att se vilka beten som kunde vara mest utsatta för parasiter. Jaha, det här betet hade kalvarna och ungdjuren gått på de sista 3 månaderna. Det är på tok för sankt och blött. Inte att undra på att djuren fått inälvsparasiter. Ett sånt här bete måste absolut inhägnas så att djuren inte får tillfälle att dricka i det stillastående vattnet i såna här dyhål. Ska området kunna användas som bete måste en omfattande utdikning ske. Vattningen bör ske vid ordentliga vattenhovar. Dessa kan vara av olika konstruktion. Huvudsaken är att vattnet inte blir förorenat genom djurens träck och att det lätt kan tömmas och rengöras. En väl grusad strand vid rinnande vatten kan också användas som vattningsställe. Vidare kan vi genom att rationellt anordna betesfållor väsentligt förhindra parasiternas spridning till nötkreaturen och fåren. Betet indelas i ett stort antal follor. För enkelhetens skull har vi här på bilden endast tagit med 6 stycken. Djuren släpps i första follan innan äggen, som genom träcken spritts över betet, hinner kläckas till larver, flyttas djuren till folla 2 och så över i folla 3 och så vidare. Äggen i folla 1 kommer på grund av sommarvärmen och fukten i den täta betesmattan att kläckas. Larverna sprider sig över marken och klättrar upp på grässtrån och klöverblad. Vid stark solsken döljer de sig nere vid marken eller i skuggan på undersidan av klöverbladen. Allt för hård avbetning bör alltså undvikas. Innan djuren hunnit passera alla follorna har emellertid solen hunnit döda flertalet larver i folla 1. Hur länge larverna kan hålla sig vid liv beror av fuktigheten i vallmattan. Torka och solbestrålning är deras farligaste fiender. Då djuren för andra gången släpps i folla 1 har alltså larverna från förra betestillfället hunnit dö. Genom att låta djuren byta folla förhindrar vi alltså parasiternas utveckling och minskar därmed risken för spridning av parasiter till de betande djuren. Det är detta förfarande som hittills räddat våra mjölkdjur från att i högre grad bli angripna av parasiter. Betescirkulationen har betydelse inte bara för direkt parasitbekämpande. Genom att djuren får göra täta follbyten får de också tillfälle att beta av gräset på tidigare växtstadium då detta är näringsrikare. Vidare blir deras utfodring jämnare. De kommer inte att underutfodras vissa perioder, vilket annars lätt sker. I samband med underutfodring nedsätts djurens motståndskraft även mot inälvsparasiter. På mineralfattiga betesmarker blir också djurens motståndskraft mot sjukdomar i allmänhet och då även mot parasitsjukdomar nedsatt. Man bör alltså låta djuren under hela betestiden ha fri tillgång till mineralfoder innehållande kalk, fosforsyra, koksalt och eventuellt även spårelement. Lämpligen används speciella mineralfoderkrubbor som är försedda med fack och har tak till skydd mot regn. Har djuren ständig tillgång till mineralfoder förefinns ingen risk för att de föräter sig. Vi har nu sett att vi genom en förnuftig anordning av follor för våra djur i stor utsträckning kan förebygga parasitangrepp. Speciellt gäller det att skydda de ömtåliga kalvarna.
De äldre djuren kan nämligen vara infekterade med parasiter utan att visa sig sjuka. Kalvar och lamm är däremot betydligt känsligare. Det innebär alltså alltid viss risk att låta dem gå på samma beten som de äldre. Vi har ju också sett att parasitangreppen, delvis av denna orsak, varit vanlig bland fåren. Vid uppfödning av göddjur använder samma system som vid uppfödning av får. Risker finns alltså för att parasiter inom göddjursbesättningar kommer att bli ett allvarligare problem än inom besättningar med mjölkdjur. Här gäller om någonsin att det är bättre att dämma i bäcken än i ån. Tänk redan från början på att bekämpa inälvsparasiterna.